Velkommen til Romsa Arena og mesterskapet i G9. Jeg er Bjørn mellom 10 og HamKam. Vi skal gå gjennom startoppstillingen til begge lagene. Skal vi ha gjestene HamKam, som har spilt med en Lukas Kongerud, spiller nummer 4, Iver Brodal, nummer 5, Kristoffer Wolfhagen, nummer 6, Oskar Sandnes, nummer 3, Kasper Sæbø, nummer 7, Johan Sørensen, nummer 8, Leo Utkil, nummer 11, Ole Småsjø, nummer 9, Julian Konstad, nummer 14, Emil Brødeby, nummer 17, Olav. De tre lagene, det spiller nummer 1, Erik Vilke, nummer 6, Elias Målen, nummer 11, Adrian Leggo, nummer 14, Tobias Nåbjørn, nummer 16, Jonas Moss, nummer 17, Adrian Edensen Jensen, nummer 8, Johannes Nebbebu, nummer 10, Elias Vangå, nummer 15, Emilio Skånmo, nummer 7, Lisa Paulsen, og nummer 9, Johan Boga. Nummer 10 i dag skal ha holdet med 2-3 Einebakken Nilsen fra Fureflaten Idrettslag, med seg og et lag på Haversland fra Stange Torskjøp og Philip Holmen fra Stolne Torskjøp. God kamp!
Kampens første gul kort går til tidsspilleren på sist, Jonas Moss.
Vi har kort hamkanser om hele ordet småsjø. Thank you.
och kom över till nummer 2, till och med Julia Olsson.
4 foretatt 2 minutter, vi måtte gått som kom inn over seg, og så 4, og en varm av rundt.
Ser ut att ha blivit utredande Kasper Säder i Sundsvall. Vi är med till Toto, Sven-Jörn och Syn, Isen Aarhus. Thank you.
Nu skulle jag vilja till att spela på tid med resan och spela med Johan Jörgen Lundqvist. Thank you.
Nej, om du relativt mycket gick in till sex i regionen och till en fyra kvar på den här högerna. Så det var det, och det föddes och thank you.
2-2 etter ordinære tid, og vi gjør så klar til ekstra 2 ganger 5 minutter.
Robert Schmack också i den här fack, så det är ett bra lag. Thank you.
Så det har gått ut skulle det vara 17 i mig och Lola. En kom till sist och så höja. Skulle det bli 10. Spel vi dag om utsvängning av den med Rujin i sin bok i Varning. Come on.
Den 2-4 för HamKam här på Lunds Arena. Ni går till den ensamma segern och ska välja. Thank you.
Thank you.